fyr. Och sen inget resultat. Nej, nu vill jag inte sitta här i livet. Ja, det satt och sen inget resultat. Nej! Nej! Vilken fin film du har på henne. Vad fan är det? Ge dig! Nej. Vi måste ha en närbild där. Nej, du vill ha ur den här jävla kundvagnen. Jag vill provköra. Nej, jag vill ur! Kippa ur! Oh my god! Kärringar!